Har berättat om när jag gick i facket förresten. Har tagit den? Nej, jag har fan aldrig sett er innan. Det var konstigt om ni hade vetat det. Men jag hade ett hederligt jobb innan, så var med i ett fackförbund. Och så var det en stor skandal. De köpte liksom horor och Toblerone och Loka Citron. Eller vad fan det var för alla medlemmarnas pengar. Jag vet inte om det var exakt det, men det var någon grej. Jag var arg som fan och ringde och skulle gå ur. Men alla skulle gå ur samma dag. Ni vet, det är sån lång telefonkö. När man väl kommer fram så glömde man vad det var man ville från början. Så bara, just det, jag skulle gå ur, får man ringa om. Och det är sån telefonkösmusik. Ni vet, så Björn Afzelius på midi-synt i 16 timmar kan bryta ner den bästa. Och det gör man av tur. Jag fick liksom den särskolan Utten i Täby på näsflöjt, så du vet. 14 timmar. Och du vet, någon sån robot/kvinnoröst som är så du har plats, den här siffran känns alldeles för lång att säga i kön, vad god dröj. Jag tänkte, jag väntar. Du vet, jag hade liksom inget bättre för mig. Jag jobbar som vaktmästare på Chalmers tekniska högskola. Jag har liksom jobbat heltid i 4 år med att spela rundpingis mot mig själv. Jag kunde lägga en hel jävla arbetsvecka på att ta det i samtalet. Och till slut svarade en sån jävla god facketkärring. Ni vet, man kan höra på någons röst att de heter Kerstin. Jag har kommit till Kommunal. Och hur kan jag hjälpa dig då? Jag var så, nu jävlar räcker det! Nu är det nog, Kerstin! Du vet, jag blir inte sur ofta, men jag väl blir sur. Alltså, jag blir frånskild träslöjtslärare direkt. Alltså, sån alkad jävla fågelskåda pappa med mycket panna. Det är nästan bara panna. Ni vet, en sån arg göteborgare. Har ni sett SVT:s debatt någon gång? Han fiskar gubben längst bak med skinnväst gjord av Ulf Dagerbys plånbok. Eller vad fan det är, som har så lösnus som volleyballs runt hela. Och allt i högens fel. De kan debattera så Pokémon Go bara. Åh, det är de jävla japanska djuren som har kommit hit och urholkat fuckens rättigheter. Så hon blev ju livrädd, hon Kerstin. Hon var så oj, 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 oj. Hur kommer det sig då? Ni vet vad ni har gjort. Har jag fått namn och personnummer där bara? Så sa jag mitt namn och mitt personnummer, så knappade hon in det i fackets databas. Så var det tyst någon sekund bara. Sen säger tanten så bara, du har aldrig varit med i facket. Nej. Kanske inte har. Och det är rätt åt det, redan jävla brackor drog jag luren i alla på kärringen. Men jag hade all den negativa energin i kroppen. Jag var ju tvungen att gå ur någon skit. Och jag har inga jävla pengar. Jag är inte med i någonting nästan. Jag ringde och sa upp mitt fadderbarn. Och de var så bara, men varför då? Han vet vad han har gjort. Så var det bye bye labatibe. No more pesetas for you, my friend. Ja, nu var ju inte han spanjol, labatibe. Men han var trevlig på många, många andra sätt. Har ni fotobombat något på sistone? Ja, ni vet vad det är, va? Man fotobombar. Ja, men det är såhär, någon ska knäppa av en mobilbild. Men ser du en sån skön snubbe, typ som du, vad heter du? Erik. Erik, ja. Du är någon sån skön. Fan, vad du är skön. Du är så skön snubbe, du är så. Du gillar feta pattarfyrverkerier och Linkin Park. Det räcker för dig, Erik. Och jag respekterar dig för det. Men någon ska knäppa av en mobilbild, så smyger du in bakom dem i bild fast du inte känner dem. Och så gör du det roligaste du kan hitta på. Och de är så, oh shit, vem är den killen? Vi känner inte honom, vad galan är. Så visar du den bilden för dina kompisar sen. Så tycker de att du är så jävla skön, Erik. Att de bara, fan vad du är god, Erik. De ska ta en bild. Och du bara, ja, det är fan det sjukaste jag sett sen din farsa sket i hallen på nyår, Erik. Har jag gjort det? På riktigt? Det var konstigt, för jag hittade på det precis. Vad var det vi pratade om, Erik? Det är så jävla snurrigt nu. Fotobomba, ja! För jag menar så här, det är inte ens svårt att fotobomba en mobil. Men titta på mig när jag pratar med dig! Jag menar, det är inte ens svårt att fotobomba en mobilbild. Fast det hade varit svårt, alltså en riktig jävla utmaning. Norra Brunn, det hade varit att fotobomba en oljemålning. Tänk er att fotobomba en sån renässansmålning. Det kan ta 10 år att måla en sån jävel. Var man tvungen att gå upp innan brevbäraren varje dag, cykla ner till ateljén och sen smyga in i bild i motivet liksom och stå så jävla stilla och hoppas att han konstnären inte upptäcker den. Och det är väl han och Rafael som målar sin nya fresk som heter alltså två frodiga damer pratar kuk framför en fontän, och så får man minen som
varje dag i 10 år. Det är svårt, Erik. Det är jävligt svårt. Och ni kan tänka, de blev ju griniga med gubbarna. Leonardo da Vincis nattvarden. Den känner ni till. Jesus sista måltid. Ja, du var ju där, höll jag på att säga. Hur är Petrus privat? Nu, när vi har dig på tråden. Du vet, det tog 15 år för honom att måla klart den tavlan. Medellivslängden på den tiden var 14. Du vet, han har precis lagt ner penseln. Ska begrunda sitt framtida mästerverk. Du vet, då fanns syn på någon han inte känner igen. Snett bakom Paulus på Jesus högra. Så det bara, vem fan är det? Nej! Då är det Judas kusin, Erik!